då är det vittnesförhör med Tommy Lundstedt. Det är åklagaren som har önskat det här förhöret och börjar ställa frågor. Ja, tack så mycket. Det här gäller en händelse om skadegörelse som inträffade den 10 juli förra året på Trädgårdsgatan. Kan du erinra dig den? Kan du minnas det? Ja, jag kommer ihåg det, men jag vet inte. Jag kommer inte ihåg hur de såg ut, de som gjorde det. Nej. Kommer du ihåg vad det var för någonting som hände då? Jag tror att det var någon som sparkade på en bil. Ja. Jag kommer inte ihåg. Nej. Men det kommer du ihåg. Var det någonting annat som någon sparkade på? Nej, inte vad jag minns. Inte vad du minns. Minns du hur många personer det var? Vad sa du? Minns du hur många personer det var? Kanske 2 eller 4. Jag kommer inte ihåg. Nej. Vad hände då när du hade sett det här? Vad hände då? Jag satt i en bil. Jag satt i min egen bil. Och så satt jag på telefon. Och så såg jag. Jag kollade backspegeln. Då såg jag bara att det var någon som gjorde någonting på en bil. Och så sen klev jag ur och kollade. Och så efter en liten stund då kom polisen. Så de grep någon person eller de pratade med någon person eller? Ja, jag tror de pratade med någon. Vet du vad det var för någon person som de pratade med? Var det någon person som du kunde koppla till det här med bilen? Nej, jag är osäker. Du är osäker? Du hördes ju av polisen på natten, minns du det? På platsen där. Så ja. Minns du vad du berättade för dem? Nej. Nej. Vad ville de prata med dig om? Ja, förmodligen kanske någon iakttagelse där då. Okej. Enligt det förhöret som finns på sidan 4 så hade du sett 3 killar stöka på Trädgårdsgatan. Kan det varit så? Kan stämma. Kan stämma. Sedan så beskrev du en person. Minns du någonting om vad du kan ha sagt om den personen, hur den såg ut? Det minns jag inte. Det minns du inte. Då har polisen antecknat att Lundstedt uppfattade det som att killen i keps och kamouflagejacka var den som sparkade och slog på saker. Kamouflagejacka kommer jag ihåg nu när du säger det. Jag kommer det ihåg. Ja. Mm. Men inte hur han såg ut resten. Vad sa du det? Inte hur han såg ut resten. Alltså nej. Ansiktet eller något sånt här. Nej, du kommer ihåg kamouflagejacka. Ja. Sen sa du att de andra 2 försökte få killen att sluta. Mm, det kan stämma. Kan det stämma? Ja, de följde dem med sen. Ja. Sen berättade du om att den här killen också sparkade på något annat. Minns du vad det var? Nej, det kommer jag inte ihåg. Det kommer du inte ihåg. En kruka sa du då. Ja, jag sagt det då så... Det här förhöret hölls ju med dig klockan 3 minuter över midnatt. Samma natt då. Och det är enda förhör jag haft. Ja. Men då hade du bättre minne direkt efter. Ja, det har ju gått ett år. Så att... Ja. Men det du sa till polisen då, det var det riktiga. Ja. Ja, ja tack. Mm. Kan vi se om försvararen, advokat Susanna Landström, har någon fråga till dig? Ja, jag har några frågor också. Yes. Är det så att du sitter i din bil när du ser det? Och du ser alltså i backspegeln? Ja. Och du ser det bakåt då? Ja. Var befinner sig din bil då i förhållande till det här? Vi har sett några bilder att det var någon kruka som låg ute. Alltså, hur många meter bak tänkte du? Ja, vad är det för avstånd? 20 meter kanske. Vad finns liksom
Mittemot din bil, om man säger så. Alltså mittemot så eller rakt fram? Ja, man säger eleganten är ju på ett ställe. Vad finns det mer? Det finns ju några andra lite längre fram, någon restaurang och sånt där. Minns du liksom? Ja, min mamma bodde ju där så att... snett rakt fram, då har du thai-restaurangen. Alldeles mittemot har du bageterian. Mittemot vad då? Där du stod? Ja. Okay. Vilken sida av gatan står du på då? Höger sida. Ja, och var ska det här hämta? Bakom. Rakt bakom dig? Ja. Okay. Vad är det för ljusförhållanden där? Oj. Det var väl sommar, alltså halvljust var det väl, om jag inte minns fel. 10 juli, ja. Mitt i natten. Ja, det var ganska ljust ute. Och jag uppfattar att idag så minns du ingenting egentligen. Inte riktigt. Jag kan inte säga att jag minns. När hon påminner mig då. Mm. Men, minns du, du talar ju om kamouflagejacka nu när du blir påminn. Mm. Minns du att du har sagt det till polisen? Eller minns du att du såg något sånt? Nej, när hon sa det, då minns jag att jag sa det till dem. Men... Att du sa det till dem, ja. Ja. Men jag minns inte hur personerna såg ut, eller... Minns du att du har sett något sånt? Kamouflagejacka, ja. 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 Och det är när du blir påminn då? Mm. Minns du hur de andra såg ut? Nej. Nej. Nej, okej, okay, tack. Tack. Inga ytterligare frågor då? Då är förhöret slut.